Sådär. Hjälmen påspända. Nu bär det av. Perioder ja, ner mot Storuman för perioder och Björksele för mig. Mm. Fint väder. Lätt motvind, men det gör ingenting. Vi har hela dagen på oss. Okej, okay, och när du ska ner till Umeå nu då? Ja. Den här etappen. Och då har du... på tisdag. Sen så blir det havskajak. Okay. Från Umeå ner till Gävle. Så det här är ditt färdmedel nu då? Ja, det är mitt färdmedel den senaste 10 dagarna då. Så. Sen när det är klart, då är det tack och jag för den här cykeln då. Sen är det havskajak som gäller. Okej. Okay. Mm. Lycka till! Tack! Ja, jag sa, vi kan väl ta en fika? Ja. Mm.